AI-frossa, bruten vapenvila och eventuell Fed-höjning. Stockholmsbörsen ser ut att tappa vid öppning. Välkomna till Börsfrukost. God morgon, det är måndag den 8 juni och vi börjar veckan med en betydande börsoro. Bredvid mig Kristoffer Kock, vd på Virtune, och EFNs Gabriel Mellqvist. Vi kommer ju prata mycket krypto, men en så här första känsla för marknaden just nu. Ja, nej men precis. Man kan väl säga att det är en cocktail av olika komponenter. Dels så har vi fortsatt oro i Mellanöstern, mellan Iran och USA. Baserat på jobbsiffrorna nu i fredags så prisar nu marknaden in en räntehöjning som vi bland annat ser att krypto svarade dåligt på i fredags. Visserligen en återhämtning något sedan dess, men sen såklart givetvis väldigt mycket fokus som även påverkar krypto faktiskt kring exempelvis SpaceX IPO och även alla kommande IPOs inom AI. Jättespännande. Vi kommer att prata mycket krypto efter 9. Gabriel, vad är din tanke om det vi ser i marknaden just nu? När vi går in geopolitiskt kan vi börja, så har Israel börjat skjuta ner iranska missiler efter ytterligare ett angrepp. Det här har präglat nattens nyhetsflöde. I den geopolitiska sidan på marknaden så har framförallt Koreas dramatiska börsen igång, som pendlat lite grann mellan hopp och förfäran, pågått. Kospi-index stängde ner 8,3%, nästan 8,29%. Så en dramatisk nedgång för aktier som Samsung och SK Hynix förstås. Samtidigt den stora vinnarsektorn och den stora vinnarbörsen hittills i år. En välbehövlig nyttig korrektion, säger optimisten. Starten på någonting väldigt allvarsamt, säger pessimisten. Ja, men för om man tittar på Wall Street i fredags, där såg vi nedgångar på Nasdaq som var de liksom största på över ett år, men betydligt mindre rörelser på övriga index. Så jag tänker mig att det framförallt är en AI-frossa som vi är inne och ser nu. Det tror jag också. Mycket halvledarbolag som reagerade dåligt. Precis som krypto reagerade tidigt så har heta halvledaraktier reagerat. Jag nämnde ju de 2 koreanska. I USA har det ju varit samma sak. Philadelphia Semiconductor Indexet var ner 10,3% i fredags, värsta dagen sedan mars 2020. För vi fick ju också otroligt stark arbetsmarknadsstatistik i fredags i USA. 172 000 nya jobb utanför jordbrukssektorn i maj. Det här var ju i princip dubbelt mot förväntan. Börsen reagerade ju inte så starkt inledningsvis, men sen så har vi fått diverse uttalanden också från Donald Trump. Marknaden räknar nu med att man kommer få en räntehöjning från Fed under året. Trump säger ju att stark ekonomi borde vara bra för börsen. Så var det förut, fast det var länge sedan det var så, tycker jag. Men det är klart, det här gör det ju svårare för den tillträdande Fed-chefen att sänka räntan, något som många hoppats på och räknat med. Nu prisats det motsatsa som du är inne på. Det är klart att det får effekter på börsen, och när börsen har gått så extremt starkt, särskilt inom de risksegment som vi nämnde, så blir det en återhämtning neråt. Det är rimligt. Vi får se om det blir en snöboll eller om det blir ett dippköparläge. Vill passa på att hinna nämna oljan. Oljepriset, det stiger. Vi ser att Brent är uppe på över $97 fatet. Vi har haft en uppgång på ett par procent här under natten i spåren då av den geopolitiska oron. Så att det är lite skilda marknadsrörelser beroende på vad man tar fasta på. Man skulle kunna tycka att det är lågt. Hade någon sagt $130, eftersom den här konflikten aldrig verkar ta slut och istället, tvärs emot vad Donald Trump signalerar, faktiskt ser ut att bli värre. Nu har man verkligen brutit vapenvilan och gått in i en ny varm fas i kriget, så skulle det inte förvånat mig om vi hade sett större reaktioner på råvarupriserna. Det blir en intressant fråga att följa. Än så länge ganska dämpat. Kanske tyder det på tilltro till att vi ändå får till en lösning. Vill hinna nämna lite andra nyheter också. Enligt uppgifter så för Kanada nu samtal om att komplettera sin stridsflygflotta med 72 stycken Gripen E från Saab. Det här enligt kanadensiska CBC som hänvisar till bransch- och regeringskällor. Jätteintressant. Det skulle vara en jätteorder om det blir så. Det här är ju mer än dubbelt så mycket mot andra kursdrivande order, till exempel från Colombia i förra året. Intressant också med tanke på att försvarsaktierna har tappat farten lite grann efter en initial väldigt het rörelse förra året, så har man börjat fokusera på annat nu och glömt bort försvarssektorn. Kanske kommer Saab
med andra sektorkollegor tillbaka. Vi får se hur det tas emot, men vi kan konstatera att Stockholmsbörsen öppnar ner precis som väntat. Saab ser ut att backa mindre än börsen i stort. OMXS30 är ner 1,5% i öppningen, medan Saab är ner ungefär 0,9 i öppningen. En väntad reaktion får vi ändå säga för Stockholmsbörsen, Gabriel. Att börsen öppnar neråt är inte konstigt. Det verkar vara en tuff dag att prisa in även goda nyheter såklart när det omgivande flödet är så här. Att Saab ska handlas ner en sån här dag känns ändå lite underligt. Inte minst med tanke på att vi pratar så mycket om geopolitisk oro och krigsutveckling som blir värre. Tidigare har det gynnat försvarsaktier. Man kan säga samma sak om Sivers, tänkte jag notera. Ja, Sivers är ner ungefär 3%, 2,5%, så aningen mer än börsen i stort. Där så har ju investmentbanken JP Morgan nu flaggat för att man har passerat 5%-gränsen per den 2 juni. Det här är då ett innehav på sammantaget 5,25% av rösträtterna. Men frågan är hur man ska se på att JP Morgan sitter på det här, om det är så att det är liksom det samlade värdet av aktieägarna eller om det är JP Morgan som... Men frågan är om det är småsparare i USA eller om det är en strategisk position från banken i sida. Det skulle ju betyda mycket mer eftersom det här är ett hypat bolag, inte någonting som institutioner tror på i särskilt stor utsträckning. Vi vet inte riktigt än hur vi ska tolka det. Jag tror att under en gladare marknad hade det kunnat skickat upp Sivers med 17%. Idag är man inte lika sugen på positiva tolkningar. Sivers har ju haft en lite motig vecka i nyhetsflödet också med många kritiker och blankare som visserligen bränt sig men ändå liksom förstärkt det negativa narrativet kring bolagets värdering. Jag vill nämna att det som går mot strömmen just nu är defensiva Telia och Tele2, där Telia är upp 0,8 och Tele2 är upp 0,2. Även AstraZeneca handlas runt nollan. Klassiskt defensiva bolag. Noterar Embracer upp 1%. Där så konstaterar vi att enligt uppgifter i media så ska spelet Metro 2039 släppas i februari. Tidigare så har man bara sagt att det här kommer släppas i vinter. Tänker att vi återkommer till börsen om en liten stund. Jag vill också hinna prata lite mer krypto. Får jag flika in ett bolag ändå? Förlåt att innan vi går till krypto så... Innan vi går till krypto vill jag stanna till i het teknik. Vi har ändå nästan 3% nedgång i Ericsson. Både Ericsson och Nokia handlades ner rätt saftigt i USA i slutet av förra veckan, så värt att hålla extra koll på det. Påminner om den gamla bubblan och den gamla hypen. Krypto är det nya. Exakt, kan flika in då att Nokia handlas ner över 7% på börsen i Helsingfors idag och Ericsson är ner ungefär 3%. Tillbaka till krypto. Krypto är intressant. Jag undrar hur för krypto gick ju svagt innan börsen och andra risktillgångar började vackla, vad man ska säga. Är det en meningsfull föråkare? Finns det ett signalvärde hur kryptovalutor påverkas? Absolut. Jag skulle säga att om man tittar historiskt sett när det exempelvis sker geopolitiska händelser, ta exempelvis när Iran-USA-kriget började, eller om vi går tillbaka till covid, och det finns många andra exempel givetvis. Givet att krypto är en likvid tillgång som handlas, och då pratar jag främst om bitcoin, som handlas dygnet runt, så kan kryptotillgångar i många fall fungera som någon form av first line of defense och vara en form av proxy för att visa hur övriga marknaden kommer att ta emot vissa former av nyheter. Så kollar man exempelvis på Iran-USA-kriget så såg vi däremot att bitcoin faktiskt visade rejäl motståndskraft fram till så att vi nu hade ett ganska stort ras under föregående vecka. Men en bitcoin kostar ju nu knappt $63,000. Hur viktig är den här $60,000-gränsen? Jag skulle säga att den är väldigt viktig av två orsaker egentligen. Den första orsaken är att vad det kostar för så kallade bitcoin miners att mina en ny bitcoin, det ligger på ungefär $60,000. Så går vi under den så innebär det att det inte blir lönsamt för miners att mina. Och den andra orsaken är att vi har
200 weekly moving average som också ligger runt 60 000. Så de två tillsammans formar en viktig supportlinje där, vilket såklart innebär att bryter vi igenom den ordentligt så kan vi komma att se mer nedgångar. Och under fredagen så var vi faktiskt en kort period nere på ungefär, jag tror 59 700 innan bitcoin snabbt återhämtade sig och steg ovanför 60 000 igen. Och det är väldigt intressant tycker jag att man har ett motstånd vid 60 000. Man skulle kunna argumentera att bitcoin har varit svagt på senare tiden. Det har den ju uppenbarligen. Du kan vända på det och säga att det är en motståndskraft där vid 60 000 dollars stödet. Hur går dina tankar? Ja, men det tycker jag. Och tittar man vad bitcoin är idag så är vi ner ungefär 27% hittills i år. Och tittar man från att när vi nådde all time high i början av oktober så är vi ner ungefär 53%. Så att man kan väl konstatera till viss del att bitcoin befinner sig i någon form av björnmarknad. Och det intressanta där om man lyfter blicken och tittar på kryptomarknaden så tittar man från ett fundamentalt plan så är det väldigt mycket positiva nyheter som faktiskt sker inom kryptomarknaden. Så jag skulle säga att det är mer makroekonomiska faktorer som kanske haft mer påverkan än att det är något form av Black Swan-event eller liknande som har drabbat kryptomarknaden den senaste tiden. Men det tolkar det som att vi ser det här är ju någon typ av 4-årscykler för bitcoin och för krypto. Liksom, hur relevant är det i det här läget? Är det fortfarande relevant? Ja, det är en bra fråga och det här är något som har debatterats mycket inom kryptomarknaden. För du har helt rätt att historiskt sett så har bitcoin rört sig, eller kryptomarknaden i stort, i väldigt tydliga cykler, som du nämnde i 4-årscykler. Och den primära anledningen till att det är just de här 4-årscyklerna är på grund av det så kallade bitcoin-halveringstillfället som sker ungefär var fjärde år och det innebär att tillförstakten av nya bitcoin halveras. Så tittar man i de tidigare cyklerna så ser vi att bitcoin från att den har nått sin topp i respektive cykel har haft en väldigt, väldigt stor fallhöjd. Men däremot att den fallhöjden faktiskt har minskat successivt efter varje cykel. Så exempelvis 2022 som var ett väldigt stökigt år för kryptomarknaden får man säga, där vi hade exempelvis FTX som var en av de största kryptobörserna som föll, så var vi ner 78%. Och hittills i denna cykel så är vi ner som mest 53% sedan topp. Jag tycker inte att vi ser en tydlig topp i den här cykeln. Det återstår att se. Nu är den här grafen logaritmisk, men tittar man på uppgången jämfört med tidigare cykler så har vi helt klart haft en mycket mindre uppgång än vad många har trott på. Tittar vi på exempelvis vad analyshus som Standard Chartered med flera kom ut med för prognoser för ungefär ett år sedan så trodde många att bitcoin skulle nå mellan 150 till 200 000 dollar i slutet på 2026 och det var ju ingenting som vi såg. Okej, det är intressant att grafen är logaritmisk och därmed avtagande i sin dramatik eller vad man ska säga. Men är det inte så att AI-hypen på något sätt stulit uppmärksamheten ifrån krypto? Att samma typ av investerare som gillade krypto nu gillar AI och lägger tid, kraft, pengar där istället? Absolut, så är det verkligen. För tittar man från ett portföljperspektiv så kan man säga att bitcoin konkurrerar ungefär om samma del av portföljen som exempelvis de som vill delta i SpaceX IPO gör. Så det har ju helt klart varit en faktor där både SpaceX IPO men också kommande IPOs med Anthropic, OpenAI med mera suger åt sig väldigt mycket kapital. Och där är ju bitcoin den mest likvida risktillgången som man väldigt snabbt kan likvidera om man vill exempelvis omallokera till AI. Så det har helt klart varit en viktig påverkansfaktor för kryptomarknaden i stort den senaste tiden. Kommer det att få ett slut? Man tänker sig att AI-marknaden fortsätter. Är teatern över för krypto så att säga och nu tittar vi på något annat? Jag tror definitivt att det kommer få se ett slut och så precis som vi alltid har sett så går trender upp och neråt. Vi har haft en väldigt stark trend inom försvar exempelvis och även inom krypto så har det varit exempelvis nu även i krypto så har vi sett en trend där AI-relaterade kryptotillgångar faktiskt har gått ganska bra senaste tiden. Så jag är inte särskilt orolig för att vi ska se att fokusblickarna riktar sig mot krypto igen. Ja. Nej, för jag tänker att å andra sidan skulle man kunna hävda liksom MicroStrategy
där har vi ju sett, inte så stora försäljningar, men ändå försäljningar. Vad spelar den typen av liksom information för roll för marknaden i stort? Ja, men bra fråga. Och Strategy äger ju över 800 000 bitcoin och de aviserade att de sålde 32 bitcoins i förra måndag. Som till viss del, i vissa kretsar inom krypto, sände en del chockvågor för att de har ju tidigare uttalat sig väldigt starkt om att de inte ska sälja. Samtidigt så tror jag att den reaktionen är ganska överdriven. Nu får vi se vad som kommer ut i eftermiddag när USA vaknar, men baserat på vad Michael Saylor tweetade igår så ser det ut som att Strategy faktiskt har köpt bitcoin under föregående vecka. Och det man får komma ihåg också är att tittar man hittills i år så har Strategy som bolag ensamt köpt upp mer bitcoin än det antalet som har minats hittills i år. Så det har ju helt klart varit en positiv påverkansfaktor från dessa treasurybolag och i synnerhet Strategy. Då. Men rädslan är att det kan vända snabbt, antar jag, om man blir en nettosäljare istället. När du resonerar om det, kan vi lägga på ett lager av ETF-driven oro också? Jag tittade här på morgonen på Hynix gånger 2 ETFer i Korea som driver på uppgångar i båda riktningarna. Kan också vara en kudde ifall dippköpare vill in. ETFer känns som en stor drivare i prisutvecklingen uppåt och utflöden borde väl kunna vara något negativt nu i orostider för bitcoin. Absolut. Och det har det varit nu senaste veckorna. För tittar man på de amerikanska bitcoin-ETFerna som började handlas i januari 2024 så har vi sedan dess haft inflöden på $54 miljarder för att när folk köper ETFen så behöver emittenten bakom ETFen köpa motsvarande mängd i riktiga bitcoins. Så det har ju skapat enorma inflöden för kryptomarknaden i stort. Men tittar vi de senaste 11 handelsdagarna så har det ju varit utflöden på ungefär $3,5 miljarder. Så det visar ju också att vilken påverkan flödena i dessa ETFer faktiskt har på bitcoin. Som vi har sett i både på nedsidan men också på uppsidan. Då. Mm. Väldigt spännande. Jag vill hinna titta till börsen bara lite. Vi ser ju ganska kraftiga nedgångar idag. Stockholmsbörsen ner 1,5%. Motströmmen fortsatt Tele2 och Telia som är upp runt 0,5% vardera. Saab då ner 0,7% mindre än börsen i stort. Där finns det rykten om en ny stor order från Kanada. H&M ner 2%. Där så har vi sett att Nordea återupptar bevakning av aktien med en säljrekommendation bland annat. Och lilla Sivers, kanske anekdotiskt, men verkar ha vänt till plus strax över nollan i alla fall på en överlag väldigt mörk börs. Ja, spännande tider tycker jag. Vi brukar titta på Fear of Greed Index, vi brukar prata om VIX som steg markant kraftigt på amerikanska aktier i fredags. Har du någon motsvarande reflektion från kryptovärlden? Absolut. Nej, men då tittar man på några av de mest välkända indikatorerna då, så kan vi konstatera att RSI är ungefär runt 40, så vi är ju inte, efter det raset vi såg förra veckan, så är vi inte i översålt territorium, men vi börjar närma oss. Samtidigt som kryptomarknadens egna Fear and Greed Index befinner sig på ungefär 14 just nu, vilket motsvarar Extreme Fear. Så det visar ju verkligen hur sentimentet i marknaden ser ut nu. Och det man kan nämna också, såklart så är SpaceX och AI-hypen i marknaden en viktig faktor. Men sen så har vi även givetvis det faktumet att vi kan komma att se en räntehöjning. Det är ju något som kryptomarknaden sällan gillar, och såklart ökad oro i Mellanöstern. Så det är en cocktail av olika komponenter i den globala scenen som just nu påverkar kryptomarknaden negativt. Kan vi byta cocktail lite snabbt till danska läkemedel? Absolut, jag tänker att du tänker på Zealand Pharma som rasar över 20%, apropå att avbryta saker. Markant ras. Zealand Pharma presenterade på en konferens i fredags och la fram vad jag läste som positiva besked kring den viktigaste obesitas-forskningsstudie som man är inne i just nu. Marknaden har inte en positiv take, får vi säga. Nej, nästan var 5:e person fick avbryta den här studien på grund av biverkningar som
illamående, kräkningar och diarré. Samtidigt så visar studien en viktminskning på 16,6% med en minskning då av både organfett och leverfett på 34 respektive 61% efter 76 veckor. Så frågan är om glaset är halvfullt eller halvtomt. Det verkar som att många inte vill dricka det glaset i alla fall om man blir illamående. Tillbaka till krypto då. Vi har pratat tidigare när du gästat studien har vi pratat om den regulatoriska miljön. Du nämnde den lite grann som en positiv faktor att mycket ändå går kryptos väg. Jag tänker på stablecoins, tokenisering, Clarity-akten och så vidare. Korta tankar om det signalvärdet, hur viktigt det är. Nej, men absolut, det är ju väldigt, väldigt viktigt. Vi hade Genius Act som är regelverket för användning av stablecoins som klubbades förra året. Och sedan dess har vi sett att stablecoin-marknaden har vuxit med ungefär 100%. Nuvarande stablecoin-marknadsvärde är ungefär 318 miljarder dollar. Vi ser också att marknaden för tokenisering av verkliga tillgångar fortsätter att växa. Den uppgår till ungefär 25-30 miljarder dollar. Där statsobligationer faktiskt utgör den största andelen, medan tokeniserade aktier som är ett väldigt hett område nu där man ser att krypto och traditionell finans börjar röra sig närmare varandra. Vi har aktörer som Nasdaq USA som lanserar tokeniserad aktiehandel, Robinhood, Coinbase och väldigt många andra. Så att Genius Act har ju hjälpt till med det här. Nästa viktiga regulatoriska milstolpe i USA, det är ju som du nämnde Clarity Act. Och anledningen till att det är viktigt är att Clarity Act kommer att ge klarhet i hur bedömer man om en kryptotillgång ska anses vara en security, alltså ett värdepapper, eller en commodity, alltså en råvara. Och då vet man om tillgången ska regleras av amerikanska SEC, alltså amerikanska finansinspektionen, eller CFTC, som är tillsynsmyndigheten för råvaror. Så att det man ser är att många institutioner står på sidlinjen och väntar på att det här ska bli klart, som nu är godkänt i senatens bankkommitté, men behöver få ett fullständigt godkännande i senaten. Så det tror vi kan vara en viktig trigger här under 2026 förhoppningsvis. Kristoffer Kock, du ska få stort tack snart för att du varit med här idag. Men apropå Clarity Act, kan du ge mig klarhet i en sista fråga? Finns det någonting som står emot? Finns det någon kryptovaluta där ute som faktiskt går bra? Ja, det gör det. Så en kategori är AI-relaterade kryptoaktier. En annan som har gått väldigt bra, som har vuxit och gått upp ungefär 140% hittills i år, det är Hyperliquid. Anledningen till det är att Hyperliquid är en 24/7 blockkedjebaserad börs där man kan handla i princip vad som helst. Du kan spekulera i aktier med hävstång, du kan spekulera i oljepriset. Så när till exempel Trump har tweetat saker på fredagskvällen när de vanliga marknaderna är stängda, så har Hyperliquid fungerat som en plats för price discovery för exempelvis oljepriset. Så det visar behovet av 24/7 marknadsplatser och har därmed också lett till väldigt stora uppgångar för just den tillgången. Annars har vi inte så mycket uppgångar på de vanliga marknaderna. Men Stockholmsbörsen repar sig aningen i alla fall, ner 0,3% så här nästan 18 minuter in i veckans handel. Saab har 0,3. minus 1,3. Minus 1,3 mot tidigare ungefär ner 1,5. Motströmmen Saab nu som har väntat upp stiger 0,2% tillsammans med Tele2 och Telia som fortsatt stiger lite grann. Jag vill också hinna blicka lite framåt. Vi har ju en vecka full av nyheter framför oss. Idag så har vi en kapitalmarknadsdag från Epiroc. På onsdag har lastbilstillverkaren Volvo också det, och sen så får vi en hel del spännande makrostatistik. Till exempel så får vi ju inflation från USA på onsdag. Väldigt spännande att se hur den kommer in med tanke på den starka arbetsmarknaden. Vi får definitiv inflationsstatistik från Sverige på torsdag, och där väntas också ECB höja räntan med 25 punkter till 2,25% på torsdag. Alltså. Med det så vill jag låta dig få ett ord. Ja, jag vill blicka framåt också. Vi kan dels blicka mot Norge och notera att Oslo som vanligt stiger i tider av börsmotgångar i övriga Europa. Men Nasdaq-börsens terminer är fortfarande, eller på nytt, upp med 0,2%. Så visst hopp om
fortsatt marknadstillförsikt i USA. Mer om det i råvaror idag och i Börslunch. Ja, och jag vill säga stort tack Kristoffer, stort tack till dig också Gabriel. Och så vill jag slå ett slag för Börslunch där det blir mer om det här också. Då gästas vi bland annat av tidigare AMF-chefen Anders Oskarsson och så är mäklaren Tina Lundmark med oss. Så vi säger helt enkelt på återseende, för det vill ni inte missa. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.